Okej då. Så, nu är vi i modellvärlden igen. Modell ekonomi 1. Antag en ekonomi med 130 vuxna, varav 30 är... bla bla bla. Vad har vi här egentligen? Jag kommer inte ihåg. Okej. Det här är en liten beräkning, ja. Just det. Så vi har 130 vuxna. 30 är utanför arbetskraften. Så jag ska faktiskt anteckna här. Fast ni ser inte det. Vi har 130 pers. Och 30 är utanför arbetskraften. Så de, kom ihåg, arbetskraften, det är de som jobbar plus de som är arbetslösa, de som söker. 3 har varit arbetslösa jättelänge. Det är 3 stycken. 3 har nyligen kommit ut ur högstadiet. Av vilka 2, oj, 2 har hittat jobb. Och det tredje har sökt i 7 månader. Så det är de där 3. Och 94 personer arbetar. Så vi har 94 till som jobbar i genomsnitt 98 dagar av 100. De andra 2 dagarna är de arbetslösa. Detta beror på att de byter jobb ibland. Mellan jobb är de oftast arbetslösa i cirka 3 veckor. Just nu är 2 av dessa arbetslösa. Så det är, vi har egentligen 92 och 2. Okej. Så jag har gjort så där. 30 var utanför. 3 var långtidsarbetslösa. 3 var de där gymnasisterna. Av vilka 2 har hittat jobb. 1 söker. 94 var de liksom vanliga. Varav 2 råkar vara arbetslösa just nu. Ska vi se. I denna ekonomi, ungefär hur många människor upplever arbetslöshet varje år? Okej. Så det här är mest bara... vi försöker räkna ut det här. 94 personer. Jag arbetar för det mesta. Och de byter jobb ibland, ungefär var tredje år. Så av dem är det ungefär typ 31. Ett givet år är det 31 som byter jobb. Ett givet år, typ 31 byter jobb. Och mellan jobb är de oftast arbetslösa i cirka 3 veckor. Så oftast när man byter jobb är man arbetslös enligt det här. 31 byter jobb varje år ungefär. Så man kan väl säga att 20 av dem, kanske typ, upplever arbetslöshet varje år. Och sen är det de där långtidsarbetslösa. Det är 3 stycken. Och sen är det de 3 som kommer ut från högstadiet. De är förmodligen ofta... En eller 2 av dem är säkert arbetslösa ett tag. Så det kan vara 20-30 pers av de 130, eller de 100 i arbetskraften, som upplever någon arbetslöshet under ett givet år.
ganska många, kanske 25 pers av 100 i arbetskraften, upplever arbetslöshet under ett givet år. Men de flesta, de är bara arbetslösa 1, 2, 3 veckor. För det handlar egentligen om att de byter jobb. Okej. Vilken andel av arbetskraften är arbetslös just nu? Så arbetskraften är 100. Det är de här 100. Det är arbetskraften just nu. De är arbetslösa. Den och den, va? Så det är 5, det är 6 av 100, 6%. Det var, oops, förlåt, ni såg inte det där. Never mind. Jag gör om det. Vi har de som är arbetslösa. Det är de här tre långtidsarbetslösa. Det är den här ena av de tre före detta gymnasisterna. Och det är de här två som är mellan jobb. 3, 6 av 100. Okidok. Vilken andel? 6%. Av de arbetslösa, hur stor del är långtidsarbetslösa? Då går vi till bilden igen. Nu ser vi det. Vi har tre långtidsarbetslösa. Så det är 50% är långtidsarbetslösa. Hälften. Så de flesta, de allra flesta som upplever arbetslöshet är inte långtidsarbetslösa. Men vid en given tidpunkt, en stor andel, eller en betydande andel av arbetslösa är långtidsarbetslösa. Och såklart, det är ett mycket större samhällsekonomiskt problem, eller helt enkelt samhällsproblem, att man har många långtidsarbetslösa än att man har många som är arbetslösa en kort stund mellan jobben. Det är klart, även i det senare fallet, det blir ännu bättre om de kan, allt annat lika, om de kan hitta jobb snabbare. Men de mår nog inte dåligt av de där 2-3 veckorna eller vad det kan handla om. Medan långtidsarbetslösa, generellt vet vi från många, många olika undersökningar, plus mått på deras hälsa, olika mått, de generellt i snitt mår klart sämre än de som har jobb. Och kom ihåg då, vi pratar om arbetslösa, alltså folk som söker jobb men inte har. Vi pratar inte om de som är utanför arbetskraften. Okidok. Det var den lilla modellen. Vi stannar där.